Om det var någon som kom hit i morse och tänkte usch vad skräpigt det är, eller var lite sådär sur irriterad på, så var det för att vi hade en hel drös med ungdomar här igår som var här och mötte Gud tillsammans. Så att det var skräpigt av en god anledning. Vi hade ett härligt lovsångsteam och vi hade en fantastisk kväll igår kväll. Och jag skulle vilja ge en liten extra uppmuntran. Om du kan komma upp här, Albin. Kom. Ge honom en applåd. För den här mannen ska ni veta, han är en klippa. Alltså han är en sån otroligt underbar människa. För att när ni ser den här killen gå omkring här i kyrkan, alltså säg till han, ge han en kram och säg hur otroligt bra han är. För det är ett sånt fantastiskt ouppskattat, alltså att sitta där nere vid mixerbordet. Den enda gången någon uppmärker eller fattar vad man gör, det är när någon blir rundgång eller när någonting går fel. Men alltså i helgen, nu igår och liksom, så har han varit så fantastiskt bra. Han har dirigerat, sagt åt ungdomarna att ja, men nu ska ni flytta den där sladden dit, nu ska ni hissa upp den här backdropen och nu ska ni sätta upp de här lamporna. Och jag vill bara ge en uppmuntran till dig, Albin, och säga ett stort tack till dig för att du har varit så fantastisk den här helgen. Och tack. Och om det är så att ni blir inspirerade av Albin, då så ska ni ju förstås gå på den här ljudteknikerutbildningen den 30. Vi ska se om vi får upp den bilden där. Den 30, alltså nästa lördag. Vi struntar i den. Men den får ni gärna komma ihåg. Den ljudteknikerutbildningen, om ni är så att ni blir inspirerade av Albins goda exempel. Nu ska jag vilja ha min presentation här. Den där lilla, ja, nu märks de nu. De där ljudteknikerna alltså. Jag ska prata lite idag om en hemlighet. En hemlighet är ju någonting som är väldigt spännande. Jag ska börja med att slå upp Matteus evangeliet kapitel 13 och vers 44. Sådär ja. 13 och 44. Nej, det kan ju inte alls vara. Det finns inte ens. Nej, jo det gör det. Det här var ju Markus, förlåt. Där har vi det, 13:44. Himmelriket är som en skatt som ligger gömd i en åker. En man hittar den och gömmer den igen. Och i sin glädje går han och säljer den igen. Och i sin glädje går han och säljer den och allt han äger och köper den åkern. Alltså himmelriket är en hemlighet att upptäckas. Ett mysterium. Det är liksom svaret på ett mysterium. Och det är så att alla människor, skulle man kunna säga, vi har en åker. Alla människor har varsin åker. Men det är inte alla som letar efter skatter i den här åkern. Och det kan ju vara så faktiskt att men man vet inte vad det är man har fått av Gud. Alltså den här skatten som det står beskrivet om i den här texten. Det står att den är liksom gömd. Att det är en hemlighet. Och det kan jag säga är att den här hemligheten, den är värd att leta efter. Även om man kanske inte gör det nu. Så är det värt att leta efter den här skatten som Bibeln talar om. För att när man väl har hittat den här skatten så kan man inte sluta tjata om den. Hur fantastiskt det är.
Man gör sina vänner urless på den för att man hela tiden säger att det är så fantastiskt det här med evangeliet. Och så mycket att i den här liknelsen så sålde han allt han ägde för att kunna köpa den här åkern och hitta den här skatten. Men problemet är bara det att evangeliet är svaret på en fråga som kanske inte alla har ställt sig. Och svaret på en fråga som ingen har ställt sig, det är väl inget vidare svar egentligen. Vad är det för idé att ha ett svar på en fråga som ingen har ställt sig? Det finns en bok som heter Liftarens guide till galaxen. Är det någon som har läst den? Ja, det var kanske fel åldersgrupp här då. Men det är i alla fall en jätterolig bok skriven av Douglas Adams. Och där har de uppfunnit en jättestor maskin som ska finna svaret på frågan om universum och allting. Och de låter den här maskinen stå och gå i 1 miljon år. Och de för det här neråt genom generationen. Och till slut så kommer de till den punkten då maskinen har liksom räknat ut svaret på allting. Och så kommer de fram till den här maskinen och så frågar de: vad är svaret på frågan om universum och allting? Och så säger den här maskinen 42. Jaha. Och så säger maskinen att men det som är frågan är vad som är frågan. För det är det som är viktigt. Om man inte har frågan så spelar inte svaret någon roll. Och så kan det vara med evangeliet ibland, att vi lägger fram evangeliet som ett svar fast det är på en fråga som ingen har ställt sig. Men Kolosserbrevet i Bibeln pratar om evangeliet som en hemlighet. Och det är ju ganska spännande tycker jag. En hemlighet är ju alltid någonting som kittlar en i öronen. Vad är hemligheten? När man hör liksom men någonting som är hemligt, då måste det ju vara liksom, ja men han är kär i hon. Eller liksom de har blivit tillsammans. Eller liksom, ja men så här, någonting som är hemligt är alltid spännande att lyssna på. Och här i Bibeln i Kolosserbrevet så står det om Guds hemlighet. Det kanske är svårt att se, men jag ska läsa det i alla fall. Kolosserbrevet 1:26 så står det att detta är den hemligheten som har varit fördold i alla tider och släktled, men nu har uppenbarats för hans heliga. Gud ville låta dem veta vilken härlig skatt hedningarna har i denna hemlighet. Kristus finns hos er, hoppet om härligheten. Honom förkunnar vi genom att vägleda alla människor och undervisa dem alla med all vishet för att kunna föra fram alla som fullvuxna i Kristus. Alltså hoppet om härligheten. Det är Guds nåd som är hemligheten. Det står att det är Jesus som är hemligheten. Det är Kristus som är hemligheten. Och det här betyder ju liksom att vi kan få en gemenskap med Gud. Det betyder att vi kan bli fria från vår synd. Att jag kan bli fri. Men det som jag tror är problemet med att nå ut till människor utanför kyrkan. För oss är det här ett fantastiskt budskap. Jag har tagit till mig det här och vet att jag är fri från min synd. Men jag tror att problemet är att folk vet inte vad det är de ska bli fria från. Ja, men jag är ju ganska bra. Jag har ett ganska trevligt liv. Jag behöver inte bli fri från någonting. Jag har pengar och mat på bordet och alltså okristna människor kanske inte har ställt sig de här frågorna. Men vadå fri? Vi kommer här i kyrkan och säger att du kan bli fri. Och så säger man, men från vad då? Vad ska jag bli fri från? Om man tänker så här att det kommer en kompis till dig och säger att jo men det kom en räkning i din postlåda häromdagen och jag betalade den åt dig. Jaha, okej.
Ja, men tack. Men då vet ju inte jag riktigt hur jag ska vara tacksam. För jag vet ju inte om det var en påminnelseavgift från biblioteket på 50 spänn. Eller om det var min kreditkortsskuld på 30 000. Så jag vet ju inte hur jag ska vara tacksam. För jag vet inte i vilken proportion han har efterskrivit min skuld. Och hur förklarar man egentligen det här om hur stor Guds gärning är? Hur förklarar man det för någon som kanske inte har ställt de här frågorna? Som inte har liksom funderat på, ja men jag har gjort så mycket fel eller någonting sånt. Ska man först döma människor för att sen frälsa dem? Säga att ja men du har minsann gjort så här mycket fel, så därför är Gud god. Ja, kom du inte ihåg den där gången, då var du jättedum. Så du behöver verkligen Gud. Så man måste först, det låter ju jättedumt. Ska man först döma människor för att sen kunna frälsa dem? Jag tror att det är viktigt att folk ska förstå hur mycket Gud förlåter deras synd. Men jag tror att en nyckel till att förstå det här kan vi hitta i Gamla testamentet. Ofta så brukar man ju tänka att ja, men Gud han är mycket grymmare i Gamla testamentet. Han var liksom nästan elak i Gamla testamentet. Och det här kan vara lite svårt för vissa folk att förstå. Att han liksom bara straffade folk till höger och vänster. Och en sån här period i Gamla testamentet är när Israel är på resa. Och så har de förbundsarken med sig. Och förbundsarken är ju den låda där de la 10 Guds bud. De här 2 stentavlorna som Moses skrev uppe på berget. Så det var liksom ett tecken på Guds närvaro bland hans folk. Och den här lådan med alltså Guds ark, tecknet för Guds närvaro i Israels folk, den bars av 2 oxar vid det här tillfället. Och så kommer vi in i andra Samuelsboken 6:6. Där det står så här. Får vi se om det är några live teens som är med här någonstans, så får ni lyssna noga. Jag har gjort ett litet frågeformulär till dem där de ska fylla i lite frågor på saker som de ska uppmärksamma på i gudstjänsten. När de kom fram till Nakons tröskplats snavade oxarna, och Ussa sträckte ut handen och grep tag i Guds ark. Då blev Herren vred på Ussa. Gud slog honom och han föll död ner bredvid Guds ark. David blev upprörd över att Herren hade fällt Ussa. Platsen fick namnet Peres Ussa, eller Ussas överträdelse, och heter så än idag. Alltså den här texten, den handlar om en kille som han ser liksom att Guds ark, tecknet för Guds närvaro i hans folk, håller på att falla i backen. Och han liksom slänger sig fram för att rädda den där arken. Och då blir Gud arg på honom och slår han med en blixt så han dör. Är det en rättvis Gud? Alltså, vad är det för Gud vi tror på egentligen? Alltså, jag tror att sådana här saker som står i Gamla testamentet kan vara ett ganska stort problem för vissa. Man ser en sån här text och tänker att jaha, nej men Gud är inte så snäll ändå. Och jag tror att vi måste försöka faktiskt klura ut vad är det som händer här? Varför blir det så här? Varför dör han? Varför dödar Gud honom? När han har ju uppenbarligen bara intentionen att rädda det som håller på att falla. Jag skulle vilja säga så här. Att Gud var på något sätt mer ohämmad i Gamla testamentet. Vi läser från andra Moseboken 33. Nu är det där jättelitet och mycket text, men jag läser. Och om ni har era biblar så får ni gärna följa med. 33 och 18. Där står det så här. Andra Moseboken 33 och 18. Moses sade: låt mig få se din härlighet. Herren svarade:
Jag ska låta min höghet och prakt gå förbi dig, och jag ska ropa ut namnet Herren inför dig. Jag ska vara nådig mot den jag vill vara nådig mot, och barmhärtig mot den jag vill vara barmhärtig mot. Han fortsatte: mitt ansikte ska du få se, ty ingen människa kan se mig och leva. Herren sade: här bredvid mig finns en plats, ställ dig här på klippan. När min härlighet går förbi ska jag sätta dig i en klyfta i berget och skyla dig med min hand tills jag har gått förbi. Då ska jag ta bort min hand och du ska se mig på ryggen. Men mitt ansikte får du inte se. Det här är alltså Guds helighet i Gamla testamentet. Alltså Gud är så helig att ingen kan se Guds ansikte och leva. Ordet helighet i Gamla testamentet betyder avskild. Och det här handlar ju om att Gud är avskild från allt ont. Vi läser ur första Timoteusbrevet. Ja. Sådär. 6:15. Han som är alla konungars konung och herrarnas herre, som ensam är odödlig, som bor i ett ljus som ingen kan nalkas, han som ingen människa har sett eller kan se, hans är äran och den eviga makten. Amen. Alltså, jag tror att det börjar gå upp ett ljus här för vissa att men Gud är helig, han är avskild från synden. I Guds närhet kan ingen synd finnas. Ty Herren din Gud är en förtärande eld, en svartsjuk Gud. Alltså när Bibeln säger att Gud är god så säger det inte det som en egenskap av Gud, utan Bibeln säger att Gud är godhet. Han är definitionen av godhet. Allt som inte är gott är vänt från Gud. Och när Bibeln säger att Gud är helig så är det precis på samma sätt. Det finns en pastor från USA som har sagt så här att helig, det är vad Gud är. För att vara helig anpassar han sig inte efter något mönster, utan han är det mönstret. Helt och hållet helig, med en oändlig, obegripligt fullkomlig renhet som inte kan vara något annat än vad den är. För att han är helig är alla hans egenskaper heliga. Så att om det som inte är heligt eller helgat, som det pratas ju om en massa reningsritualer i Gamla testamentet, kommer inför Gud, så förgås det. Och då kan man förstå profeten Jesajas reaktion när han ser Gud i en syn. Det år då kung Ussia dog såg jag Herren, alltså Ussia, det är inte den här som jag pratade om i början, utan det var Ussa, det här är Ussia. Han satt på då såg jag Herren. Han satt på en hög och upphöjd tron. Hans majestät fyllde templet. Serafer var ovanför honom, var och en med 6 vingar. Med 2 vingar skylde de ansiktet, och med 2 skylde de kroppen, och med 2 flög de. Och de ropade till varandra: helig, helig, helig är Herren Sebaot. Och templet fylldes av rök, och jag sade: ve mig, jag är förlorad. Ty jag har orena läppar, och jag bor bland ett folk med orena läppar, och mina ögon har sett konungen, Herren Sebaot. Alltså Jesajas spontana reaktion när han får se Gud, det är att nu dör jag. Jag har sett Gud och jag är inte ren. Och det här är den Gud som vi möter i Gamla testamentet. Han är så helig att om det kommer någonting inför hans ansikte som inte är helgat, så förgås det. Och man förstår det här, när man förstår det här sammanhanget så börjar man också
ana varför Gud är så sträng mot sitt folk. Det står att och ni ska vara ett rike av präster, ett heligt folk som tillhör mig. Gud i Gamla testamentet är precis så här helig som jag har beskrivit. Och han vill att hans folk ska vara så här heligt i Gamla testamentet. Det kunde inte finnas något orent i Guds folk. Så när den här Ussa som jag berättade om i början sträcker sig ut för att rädda Guds ark, så är det så att han är oren. Han har inte blivit helgad. Det fanns tydliga reningsritualer som man hade på den tiden. Och när någonting som inte är heligt kommer inför Guds ansikte så förgås det. När han rör vid symbolen som är Guds närvaro i hans folk. Och sen dödar Gud honom. I templet i Jerusalem så fanns det 3 olika områden. Och det ena, det som ni ser här på bilden, det är hedningarnas förgård. Där fick alla komma och tillbe. Vem som helst fick vara där. Det var där Jesus blev så arg för att de satt och sålde grejer. Eftersom att de tog upp den platsen dit hedningarna kunde komma och tillbe. Sen så har vi ett litet stycke innanför där, så finns det en mur. Och innanför den muren så fanns det heliga. Dit bara Israels folk fick komma, där de efter att de hade genomgått sina reningsceremonier så fick de komma innanför de här murarna och tillbe Gud och vara med i ritualerna. Och sen i det här stora höga byggnaden där i mitten så fanns det ett stort rum, det är en port det där. Så innanför den porten så fanns det ett stort rum där de hade bland annat de här menoran, ljusstaken som man hör talas om i Bibeln. Och innanför där så fanns det ett stort förhänge, ett stort tyg som hängde för det allra heligaste. Och innanför det här allra heligaste, innanför det här tyget, så fanns den här arken som de hade tagit med sig ut ur Egypten. Den som var fylld med Guds närvaro, som var tecknet på Guds närvaro. Och in till det här rummet med arken så var det bara en person som fick gå in en gång per år. Och det var översteprästen. Och när översteprästen skulle gå in i det här rummet, det allra heligaste, då satte de en liten bjällra på hans fot, på tån, för att de skulle höra om han fortfarande levde. Och så satte de ett snöre runt hans vrist, så att om han skulle förgås inför Herrens heliga ansikte så skulle de kunna dels höra om han levde, men sen också dra ut honom utan att behöva komma inför Gud och själva vara orena. Och det här är den Gud som man möter i Gamla testamentet. Han är så ohämmat helig att folk dör per automatik när de kommer in i hans närhet om de inte är rena. Alltså man hade ju en annan sorts vördnad på den tiden för Gud. Alltså vi har ju en vördnad för Gud för att han är stor, han har skapat allting, han är häftig, han är mäktig. Men de var Guds fruktan, det fanns någonting i det ordet som faktiskt betydde någonting för dem. Och när man läser sen om när Jesus dog, så blir det här så mycket starkare. För då läser vi så här att men Jesus ropade än en gång med hög röst och gav upp andan. Och då brast förhänget i templet i 2 delar, uppifrån och ända ner, och jorden skakade och klipporna rämnade. Alltså den här rummet som bara prästen fick gå in i, det allra heligaste. Så det skynket som hängde för det var inget så här tyg bara, utan det var ett decimeter tjockt vävt tyg som var typ 10 meter i taket och 5 meter brett. Rämnade mitt i tu.
Det var inte så att det kunde gå sönder helt plötsligt, utan det var Guds kraft. När Jesus dog på korset så rämnade det. Och då, det var liksom tecknet för här inne i det här rummet, här är Guds närvaro. Men när det där förhänget bröts, då var det som en symbol för att Guds närvaro spreds i hela världen. Guds närvaro är här idag. För att Jesus har dött på korset och brytit det. Och då tänker man ju liksom så här, men hjälp, om Gud var så helig på Gamla testamentet, att om någon kom inför hans ansikte och inte var renad, och nu liksom öppnas det för alla, då borde ju typ alla dö. För att nu är ju liksom Guds närvaro här, då borde ju jag förgås. Men det som är så fantastiskt är ju för att Jesus, han tog min orenhet på korset och dog med den. För att Gud skulle kunna se på mig som han ser på sin son Jesus. Och det här är det som är så fantastiskt med evangeliet. Det är det här som är, alltså evangelium, det ordet betyder goda nyheter. Och det är det här som är de goda nyheterna. Att vi får vara inför Guds närvaro utan att liksom vara rädda för Gud. Jag behöver inte liksom ha någon så här slags underdånigt, och Gud är större än mig och jag måste liksom göra en massa, utan jag får komma till Gud som en vän. Gud håller sin arm omkring mig och visar att han älskar mig. Här har vi Jesus som sitter med törnekronan och håller om en kille i blå skjorta. Det här är den relationen vi får ha med Gud. Vi behöver inte vara rädda. Vi behöver inte vara oroliga för vad Gud kommer att tycka om oss. Utan Guds närvaro är här. Och då förstår man ju den här checken, den här kompisen som betalade den här räkningen. Att det var ingen bibliotekspåminnelse. Utan det här var en skuld som jag aldrig någonsin i hela mitt liv skulle ha kunnat betala. Utan Gud har betalat min synd. Och den synden, den skulden som han har betalat, den var dyrare än något pris som jag någonsin kunde ge till Gud. Och därför handlar den kristna tron om att bara ta emot och tacka. Och det tycker jag är så fantastiskt. Det här är goda nyheter. Det här får mig att förstå att det som Gud har betalat är större. För Gud är så helig som jag har sagt. Nu ska jag be lovsångsteamet komma upp. Och spela lite grann. Än idag ligger en slöja över deras hjärtan när man läser ur Mose lag. Men för den som vänder sig till Herren tar slöjan bort. Herren, det är anden. Och där Herrens ande bor, där är frihet. Och alla vi som utan slöja för ansiktet skådar Herrens härlighet förvandlas till en och samma avbild. Vi förhärligas av denna härlighet som kommer från Herren anden. Istället för att förgås inför Guds närvaro så får vi förvandlas inför Guds närvaro. Nu kommer vi att ge mig möjlighet att komma fram och få förbön. Få komma inför Guds närvaro. Och få ta emot den här gåvan. Att Gud har betalat din check. Gud har betalat din räkning som du aldrig någonsin kunde betala själv. Och när du tar det steget så gör du en stor gärning i ditt liv. Och det börjar en vandring som är helt fantastisk. Vi ber. Herre, jag tackar dig för att du är här. För att du är här med din heliga närvaro. Vi behöver inte vara rädda för dig, Herre. Utan vi
får stå inför ditt ansikte utan att vara rädda för vad som ska hända med oss. Utan vi får bara ta emot av det härliga som du har gett oss. Och att du får se på oss med de ögon som du ser på din son Jesus, Herre. Jag ber dig att du rör vid våra hjärtan idag, så att vi får ta ett beslut att komma närmare dig.